Nu fortsätter vi vandringen från Järntorget upp till Sankt Botvids kyrka. Här är en grön oas till vänster om oss. Ja, mitt emot Folkets hus ligger den sköna gröna järnvägsparken. Och platsen här heter tidigare Salutorget. Där vi nu kan sitta och glädja oss åt det vänliga vattenplasket och den härliga blomsterprakten samlades också Sundsborna förut till torghandel och till mycket manstarka första majdemonstrationer. Ulf Peder Olrog, som tillbringade en del av sin barn och ungdom här, han diktade ju i balladen om herr Rosenbloms spelemän. Från det gröna Odinslund till det gråa Oxlösund har vi bara gått och längtat hem till mor. Men Olrog hade ju inte glädjen att uppleva parkförvaltningens nutida trädgårdskonst. Och här får mor gärna bo, och hit är det lätt att längta. Parken kantas där borta västerut av Torggatan, och borta för den gick tidigare Hamngatan, stadens paradgata och strög. Där låg flertalet av Oxelösunds affärer och inte mindre än tre konditorier. Det mest kända av dem var sjömanscaféet Bomsalino. Ja, nu utbreder sig där en av Sörmlands största parkeringsytor med asfalt och betong. Ska vi gå upp på kyrkbacken nu då? Ja, vi vandrar upp stigen här till Sankt Botvids kyrka. Och då är det på plats med lite kyrkohistoria, eller hur? När Oxelösund blev municipalsamhälle år 1900, då bodde det cirka 3000 personer här. Hörde man i kyrkligt hänseende fortfarande till Nikolai församling i Nyköping. Men eftersom vägen till församlingskyrkan var lång inrättades 1899 en predikolokal i B-skolan nedanför här och en skolpräst anställdes. Så gick tiden och 1950 blev Oxelösunds stad, för övrigt en av de sista i landet att få stadsprivilegier. Då fanns det 6200 oxelösundare på plats. Och två år därefter delades Nikolai pastorat i två delar, varav den ena blev Oxelösunds församling. Här där vi står fanns förut en klockstapel, så platsen kallades då Klockberget. Men en egen kyrka skulle man ju ha. Och 1957 kunde man inviga Sankt Botvids kyrka, skapad av Stockholmsarkitekten Rolf Berg. Den liknar ingen annan kyrka i Sverige. Den är byggd i oputsad betong, mycket ovanligt. Och kyrktornet har formen av ett kustens sjömärke. Siluetten är synlig långt ute till havs. Och visst är det ett mycket personligt riktmärke i både andlig och sjöfartsmässig mening. Men varför heter den Sankt Botvid då? Den har namn av Sankt Botvid. Ett äkta svenskt helgon på 1100-talet från Botkyrka. Och på en av sina missionsresor, då han för övrigt hade mycket god fiskelycka, friköpte han en rysk fånge som han tänkte göra till missionär. Men så det gick inte alls. För på hemvägen övernattade de på Rågön. Och fången, som ännu inte hade fått ett riktigt kristet sinnelag, slog ihjäl Botvid. Ja, och sen blev Botvid Södermanlands och särskilt den sörmländska fiskarebefolkningens speciella skyddshelgon. Mycket passande här i Oxelösund med sin urgamla fiskenäring. Om man tittar uppåt så är kyrkan 57 meter hög. Och det gyllene korset längst upp är ett fantastiskt inseglingsmärke. De 24 klockorna i klockspelet ljuder för oss fyra gånger om dagen. Det är en andlig klockboj kan man säga. Ska vi gå in och se oss omkring kanske? Ja, det gör vi. Nu har vi gått in genom östfasadens stora kopparportar och står i det korsformade ljusa kyrkorummet. Glasmålningarna i korsarmarnas utsmyckning är gjorda av arkitektens bror, Tore Berg, och skildrar Botvids levnadsöden ur många aspekter.
Altarväggen, stora relief i milda färger. Där går sjöfartsmotivet igen. Skeppet som stävar fram med symboler och omgivet av män och kvinnor, barn och gamla. Det är mycket vackert, rogivande och tankeväckande tycker jag. Visst är det en kyrka i tiden? Ja, det kan man verkligen säga. Mm.